Välkomna till Metro Esports Magazine. Det är fredag. Jag känner mig lite solbränd också. Kim heter jag. Linda har jag med mig i vanlig ordning. Nästan lite finare än mig idag faktiskt. Alltså, trots att jag nyss har varit hos frisören. Ja, men jag tyckte om din nya frisyr. Jag tycker den är spot on faktiskt. Spot on till och med. Härligt. Du, veckan som varit, har det hänt något på din sida om för det är ju lite sådär, vi har varit på sida på e-sportsvärlden. Har det hänt något? Ja, det är mycket som är igång nu. Vi har ju DH Tours i Frankrike, som är både Hearthstone och CS. Mycket spännande där. Sen har vi LOL, MSI, som är kul för att Nordamerika stack iväg och åkte ut mot bland annat Fnatic. Så att det går väldigt bra för Fnatic och Reckless-gänget där nere. Riktigt kul faktiskt. Nordamerika bra annars, LOL? Ja, alltså det har ju alltid varit en mot EU liksom. Det är inte, det är inte där, ingenting, alltså Asien är ju bättre. Enligt mig, alla liksom. Men en och EU är ju lite så fight liksom. Så att jag tycker det är så typ 50-50 bra. Och sen har vi ju Pro League-finalerna i CS också, Dallas, som är i full gång. Det händer lite grann i Dota-världen också. GESK, alltså jag hatar de här förkortningarna. GESK Thailand tog ju slut här förra helgen, hade TFT på plats. De slutade på en 56:e plats. Sådär prestation, jag tror inte att de var helt nöjda, men det är deras andra minor som de är på, så att ja, det får väl vara okej ändå, tänker jag. Sen är det MDL Changsa som pågår just nu. Jag har inte följt det så jättemycket, men till veckan är det SL Birmingham och då har vi svenskar i både OG och Optic. Och sen är det den här China Major som är på gång runt hörnet med TFT också. Så. Men det är lite längre fram. Det är mycket snack om den här China Major nu. Det känns som att det är det hetaste liksom, på gång. Är det så? Ja, fast nej. Jag tror att det bara beror på att du hänger med mig och jag följer svenska lag. Det är den vi pratar om det med dig. Ja, precis. Och jag följer svenska lag. Jag tror att det är så enkelt faktiskt. Har du hunnit med någon mindfulness i veckan då? Bra fråga. Jag låg igår. Jag hade varit ute och tagit mig några glas. Ja. Tänkte så jag ska lägga mig på spikmattan. Där. Jag fick en av min mamma. Hon bara, det här är bra. Jo, och så la jag mig. Och så bara så här, inser jag att jag typ däckat på den här spikmattan. Och det gjorde så jäkla ont i ryggen. Och jag var så här, du vet, jag såg helt... Men jag bara tänkte att jag var en sån här fakir, du vet, som bara låg. Men man mår faktiskt bättre av att ligga på den, jag lovar. Jag hade så ont i ryggen och jag hade huvudvärk. Jag känner att jag försöker alltså reta er lite med det här med mindfulness och du bara ger mig mer saker hela tiden. Ja, men du får gärna, alltså jag står upp för min spikmatta. Genji, är han en fakir? Nej, men... nej. Om man skulle svälja svärdet i alla fall. Vi kollar på veckans linje. Daimyo, look, we got a possible win. Sen, Ninja. Spela direkt utan registrering och få vinsten på banken inom 5 minuter. ninjacasino.com. Inskickat av Tevsi. Ja. Jag ska ju faktiskt också säga det till er där hemma. Ni kan ju skicka in såna här snygga clips om ni vill på esport@metro.se. Så kan ni slänga in lite, om ni har gjort något coolt eller någonting ballt som passar in i veckans linje. Jag gillar det klippet, måste jag säga. Ja, faktiskt. Jag är väldigt oinsatt i känns som att idag har jag bara suttit och sagt vad jag är oinsatt i faktiskt. Nej, men du har ju visat på att du har varit insatt, eller du... Ja, briljerat ändå. Ja, ändå vi får se om det håller. Förra veckan hade vi ju en Dota-spelare här som eventuellt är på väg ur tiden, i alla fall som spelare. Och den här veckan så kanske vi ska ta och träffa 2 stycken som är mer på väg in i tiden. Vi får se. Jonas och Hansken, välkomna in. Applåden är jätteviktig här, Linda. Vi skulle haft något applådljud. Ja, faktiskt. Eller hur?
Tjena. Tjena. Vet vad de heter på riktigt? Det vet jag. Jag Simon vet. och Jonas. Så duktig är jag så att det är helt Ja, fantastiskt. Jonas kan man i alla fall gissa på nicknamet. Ja, det är Men det är väl lite en klassiker. Jag brukar alltid fråga så här, vart kommer nicknamen ifrån? Och jag vill gärna höra det också. Varför handsken? Varför liksom? Ja, Jonas som fan fattar mig lite, men så här. Handsken, det var... Jag spelade väldigt mycket andra spel när jag var yngre, så... vid ett tillfälle spelade jag väldigt mycket World of Warcraft. Och så försökte jag få min polare, jag ville väldigt mycket att han skulle spela det med mig liksom. Så fick han göra en gubbe på mitt konto hemma hos mig liksom. Så döpte han den till handsken. Vet inte riktigt varför, men... Sen blev jag känd på min server och sånt för det. Och så det bara hängde med liksom. Så du var bra i WoW också? Alltså inte på den här nivån som är... Nej, men ja, lite arena och sånt liksom. Ja. Jonas som fan då? Var du arg? Jag måste ha varit väldigt arg, tror jag. Det var under de arga dagarna. Men om jag ska vara helt ärlig, jag vet inte riktigt var det kommer ifrån. Jag började spela CS.6. Och jag var rätt bra på CS. Och av någon anledning så var man... När man körde så här public server och man spelade själv, då ville man inte ha sitt riktiga namn. För det var pinsamt liksom att köra public server. Eller man trodde man var någon. Men du hade det ändå, eller? Nej, det var det jag inte hade. Och då hette jag Jonas som fan. När jag ville vara undercover liksom. Så det är ditt undercover name? Ja, det var det. Och sen så började jag spela Heroes of New York då. Men det var fortfarande mitt så här, på sidan av, så här, for fun. Och då så döpte jag mig bara till Jonas fan där också. Hörrni, ni har ju rätt nyligen då satt er in i det här projektet eller klanen eller vad, jag vet inte vad ni kallar det för, The Final Tribe i alla fall, som är ett hyfsat nystartprojekt. Berätta lite grann om det. Egentligen började vi, startskottet var väl 1 november tror jag, va? Och det var faktiskt mycket tack vare vår nuvarande chef då, Ludvig, som jobbade med oss i Alliance också. Jag vet inte exakt vad han hade för titel Alliance, men det var någonting med marketing och brandet och sådär. Men han var sugen på att starta eget. Han ville verkligen att vi skulle vara med liksom. I alla fall jag, Jonas och Adrian då. Så han förklarade för oss, bjöd ut oss på några fina middagar och sånt och liksom verkligen la krut på att få med oss liksom. Och han tyckte, ni ska träna, ni ska göra allting som riktiga superstars och atleter gör liksom. Ni ska leva den livsstilen tills ni kommer så småningom bli det liksom. Så ja, egentligen så flyttade vi ner hela laget. Det var ju då i början körde vi med Haxor och SQQ, före detta håndspelare. Så alla bodde där och vi tränade, spelade Dota. Vi har ett kontor då, snarare än att vi bor tillsammans eller någonting. Så har vi ett kontor, alla har egen lägenhet eller boende och man går till jobbet helt enkelt. En ganska rejäl satsning. Ja. Jag har ju kikat lite på en sån här dokument bakom hur ni tänker. Så det är ganska seriöst med träning och så, Jonas. Vad säger du om det? Alltså som Simon sa innan så är ju vår vision är ju att e-sportscenen är väldigt lat egentligen. Alltså om man jämför med riktig idrott för exempel. Och vi vill ju få e-sporten att bli som en riktig idrott. Fast vi ju kanske inte gör allt som idrottarna gör. Så vi tränar inte, vi har inget kontor. Liksom e-sporten idag är ju mer att man sitter som 15-åring i sitt sovrum liksom och spelar. Och liksom käkar framför datorn och gör allt framför datorn egentligen. Och det här är nog mer, den satsningen med att vi går till gymmet, vi släpper alla andra tankar, vi fokuserar bara på gymmet. Vi försöker få kroppen att må bra, för det hjälper oss i spelet. Och vi försöker också få, liksom där det ökar liksom självmedvetandet om sig själv och självförtroende också, om att man trivs i sin kropp. Liksom. Men mentala biten, jag tänker på, Linda brukar prata mindfulness. Vi kanske inte behöver fastna på det ordet, men har ni någon tanke med det också i det här paketet som ni jobbar efter? Ja, det skulle jag säga garanterat. Alltså, framförallt gällande träningen då. Att man gör saker som man inte tror att man kunde liksom. Vi kör ju ganska hård träningspass. Som vi kör olika scheman. Vi har provat lite olika. Men första dagarna var liksom helt sjuka grejer. Som liksom ingen trodde bara, hur fan ska vi klara det här? Jag som till och med har tränat ganska mycket innan. Jag kände, hur fan ska det här gå? Så tittade jag på Adrian liksom, han är livrädd. Men förstår, men alla klarar det till slut. Det är det med träning. Man kan inte förlora liksom. Så man liksom hela tiden samlar på sig confidence från varje träningspass tror jag. Speciellt när man gör så här hårda grejer. Så man kan omvandla sen till spelet också på något sätt? Ja, men precis. Man känner liksom att fan, om någonting är utmaning i spelet så då har man ju övat sig på utmaning helt enkelt, fysiskt. Men det var väl lite motstånd där också i början, vad jag förstår. Det var en artikel, nu minns jag inte vilken tid det var, men Pablo var ju ganska negativ till det här. Eller i alla fall inte med på tåget. Är det någon som berättar, har alla hängt på sedan dess eller hur funkar det? Du tänker på träningsbiten då? Ja. Eller? Ja.
Ja, alltså vi har... Jag tror det är det största problemet med träningen överlag, tror jag. Det är ju det är de här första veckorna som man tycker är jobbigt. För att alltså människor överlag tror jag inte gillar ju inte förändring. Nej. Man vill ju hålla på med det som är bekvämt, och speciellt när saker är jobbigt också. Så att Pablo och vi, liksom Adrian som nämnde innan, liksom alla vi var ju liksom skeptiska från början. Men när man väl kommit igenom den här uppstartningsfasen liksom, då tror jag verkligen att det är något bra. Och sen så tror jag också den här mindset-bit som vi pratade om i början, att vi gör allt tillsammans liksom. Och vi alla har jobbigt tillsammans. Så att det blir som ett problem liksom, att vi försöker lösa tillsammans. Vi liksom kan snacka skit om träningen och hur jobbigt det är liksom. Och sen efteråt så snackar vi om det här var ju hur gött som helst. Liksom. Vi klarar det här. Men om vi ska kolla lite grann, eller prata lite grann mer om spelet och det, så hade ni ju jag kommer inte ihåg hur länge sedan det var, men det var ju 3 kval som ni körde. Det var till China Major, det var Thailand Minor och sen var det till ESL Birmingham. Då tog ni vidare till 2 utav dem. Birmingham failade ni. Så det känns som att ni har varit lite på uppsving. Eller har jag rätt i det? Eller är det liksom, var det bara tur den här igen? Nej, jag tror... Eller vill du? Nej, jag tror att det var en bra... Alltså de här kvalen var ju samtidigt. Så då hade en rätt bra timing där för oss. Där vi verkligen hittade där vi ville göra. Och vi alla verkligen var på samma page. Och det visade ju sig också i kvalen. De enda vi förlorade games mot var i OG i de här kvalen. Men jag är lite nyfiken, jag som liksom inte vet så mycket om The Final Tribal eller hela svenska scenen överlag, eller Dota-scenen överlag. Jag frågade Loda förra veckan vad han skulle säga att Alliance är just nu liksom i skiktet, om man säger så. Vad sätter ni er? Är ni liksom toppskiktet just nu? För de som inte vet, tänker jag också. Eller hur rankar ni er? Hur vi rankar? Vi skulle nog säga att vi i alla fall skulle nog säga att vi är nog i alla fall i Europa 4 i Europa. 4 i Europa. Sen så är det lite svårare att jämföra mot världen, för du får inte spela mot världen om det inte är topp 2 kanske. Nej, eller topp 3 lika mycket, men i alla fall topp 4 i Europa. Det är grymt, ja, verkligen. Vilka sätter ni ovanför er då? OG, Secret, Liquid. Och sen är ni där. Sen är det vi. Det är ändå imponerande. Så ni har väl inte varit så här, spelat jättelänge? Det är en ganska ny satsning, eller hur? Alltså, vi som lag har inte spelat så mycket. Alltså vi som 5 har inte spelat så mycket. Men jag och Simon har ju spelat jättemycket tillsammans i Heroes of News också innan. Och vi har även spelat med Adrian och Pablo med en liten bit i slutet på Alliance också. Så att vi alla känner ju varandra sedan innan på något eller... På ett annat vis liksom. På ett annat vis, ja. Men nu, vi som 5 som spelare är ju rätt nya liksom. Och det här konceptet är ju nytt, så att... Om man ska vara en kritiker kan man ju säga så här, ja, men för ni hade ju också en satsning med Ninjas in Pyjamas en gång i tiden. Inte riktigt samma lineup, men samma core kanske. Och då nådde ni ungefär hit, där ni är nu. Där ni var nästan så bra som det krävdes för att vara i toppen. Varför skulle det bli något annat nu? Det är en hård fråga, sorry. Nej, men det är ganska enkelt svar skulle jag säga. Erfarenhet. När jag spelade NIP så visste jag inte vad alla hjältar gjorde när vi var på första turnering. Det var så alltså? Ja, vi hade ingen aning vad 10 av hjältarna gjorde liksom. Och vi kom 3 liksom. Det är nog fascinerande. Så du har inte med känslan av att shit, nu är vi i ungefär samma gyttja som vi var förut? Utan det känns fräscht och nytt, eller? Ja, alltså jag får faktiskt inte den känslan. För att jag tror dels den kanske uppenbara biten, man får hoppas att den är uppenbar, att vi har blivit bättre spelare rent mekaniskt än den tiden. Men jag tror också att speciellt som lagkamrater tror jag vi alla har växt något enormt mycket från den tiden. Det är därför jag tror det här kommer handla om hur man tacklar problem och så här, som grupp, och hur man funkar med kommunikation och sådana grejer. Jag kan säga så här, jag tycker inte att ni är en gammal NIP, sorry, men det var en rolig fråga att ställa. Men jag tänker så här, alla Dota-spelares mål känns ju så här, jag ska vinna TI liksom. Är det så? Är det verkligen huvudmålet, eller har ni vad är de andra målen förutom det med satsningen och liksom laget? Har ni några sådana? Eller är det bara TI liksom rakt in? Det beror nog på vem du frågar faktiskt i laget. Berätta. Frågar du vår chef så säger han vi ska vinna 3 TIs. Men är det klart? såklart alla vill vinna TI, det tror jag. Alltså, det är därför man spelar liksom. Jag ser det enda målet det är liksom, det är största drömmen i livet liksom. Helt ärligt. Men hur jobbar man med målsättningar där? För jag tänker så här, på något sätt så måste det ändå finnas en tanke i er. Såklart ska ni satsa så högt det går, men det är ju någonting naivt i att tänka att ni ska vinna 10 i år jämfört med. Precis. Så att, hur gör man då? För att utan att liksom vara så här, nej men vi kan inte vinna. Det är inte det jag säger. Jag menar att det måste finnas andra mål som Linda är inne på. Hur ser de ut?
Alltså vi satte ju i början när vi började med det här projektet så hade vi ju ett mål för både long term mål och short term mål. Och då, man får ju försöka tänka lite realistiskt också. Att vi kanske inte, vårt ultimata mål och kanske varje enskilt mål är ju att vinna 10 liksom. Men det kanske inte är så realistiskt att man skapar ett lag i januari säger vi, och sen så går man och vinner 10 i augusti sen. Men då man får börja smått med kanske vinna kvala till minor kanske. Sen när man har kvalat till minor då man jobbar sig upp hela tiden. På ett annat sätt. Inte att man sätter direkt mål på att vi ska vinna 10 i augusti, nu kör vi. Utan mer så här att vi kan kvala till en minor, vi kanske har ett mål att vinna en minor, sen kvala till en major, komma topp 10. Liksom att vi försöker sätta realistiska mål som vi ändå tror på. Liksom. För det är ändå viktigt. Alltså vad är det som krävs av er som lag för att vinna? Vi säger den här Kina-majorn som kommer nu, Super-majorn som den heter. Otroligt kinesiskt namn. Vad krävs av er om ni ska vara konkreta? Ja, vi måste, alltså ganska öppen fråga. Men, ja, absolut. Den är taskig. Individuell skill, vi måste spela bra tillsammans. Vi måste spela bra som lag, ha ett bra bootcamp. Men sen med det här nya patchsystemet, att det kommer ny patch varannan vecka. Det är väldigt mycket att du ska ha bäst förståelse för vad som är viktigt liksom, i patchen. Och det ser vi ju. Det är olika lag som vinner turneringar nu varje gång nästan. Det är bara några stycken som alltid är i toppen liksom. Men sen är det några utstickare varje gång nästan. Men du pratade med patchen, för jag vet i LoL till exempel så är Riot så här, de går alltid en patch tillbaka liksom, när det är tävlingar och så vidare och låser. Så att, är det så i Dota också att man, eller måste ni spela på den senaste patchen? Om det kommer en under en turnering liksom, måste ni börja ställa om då? Det är raka motsatsen mot LoL i så fall. Ja, exakt. Ibland det har ju varit så nu nyligen att de bara har patchat en jättestor patch bara mitt i turneringen. Så var det nu i Thailand, det var patchdagen innan slutspelet. Ja. Så var det ju CS också, de hade tagit in en helt ny karta så här, typ så här, 2 dagar innan en turnering. Och så här, kul liksom. Ja, det är... Så det är väldigt skevt egentligen. Ja, tycker jag. Men de har i alla fall gått ut med och sagt att de ska inte göra de stora ännu innan majors. Ja, det är ju skönt. Under. Ja, de brukar vara lite schysst om det är stora turneringar som Valve på något sätt har ögonen på. Men är det någon som de tycker att då skiter de i det. Speciellt om det är online-turnering, då har jag varit med om att det är patch mitt i en serie. Ja, liksom. de bryr sig inte för 5 öre på det sättet. Men ni pratar om att ni har utvecklats som det har jag sett också. Jag tittar i regel på de här matcherna. Men jag tänkte, kan vi inte göra en rolig grej? Jonas, berätta vad handskarna har utvecklats på för sätt senaste halvåret, så gör vi tvärtom. Simon? Jag tycker Simon har blivit... Simon har alltid varit min kapten. Alltså lagets kapten. Både när jag spelade Hon och sen så när jag spelade... Nu började med Dota också. Så att den största skillnaden jag har sett där är ju hans ledarskap. Liksom, hur han liksom hanterar den biten. Och det blir väldigt... Han är väldigt bra på det sättet. För jag tror han är väldigt lätt att tycka om. Men sen så är han är väldigt personlig liksom, från spelare till spelare. Han vet vad varje spelare gillar och vad de inte gillar. Hur man ska prata med dem. Och hur man ska hålla liksom, stämningen uppe hela tiden så att allt är positivt. Men jag kan tänka mig att han är diplomat, men kan han vara hård då? Kan han vara så här, nu räcker det, nu är det här som gäller? Eller är han för svensk för det? Han är lite weak, tror jag. Det tror jag nog är hans svaga sida. Att han har nog svårt att... Han kan göra det, men han föredrar nog att inte göra det. Det ska nog ganska mycket till för att jag ska bli arg. Ja. Men om det är någonting... Det är inte så att han sitter där och tar emot vad som helst. Eller liksom nej, det förstår jag absolut. Men om det går väg lite sådär, då kan det vara... Så utveckling på ledarskapssidan, Jonas då? Ja, Jonas. Alltså, jag tror första gången vi spelade med varandra var väl typ 2012 kanske. Och då spelade vi honom tillsammans. Och då, sen dess, det var ganska slapp liksom på den tiden. Men nu tar du ansvar liksom för dina grejer, det är det som är nice. Vad ska jag säga, mer seriöst overall liksom. Tar pubs på allvar och tar arbetet på allvar framförallt liksom. Mer commitments in general liksom. Tar åt sig kritik bättre och alla sådana grejer. Vilken feel good det blev. Jättebra fråga. Vem tror ni utav er två syns mest utvecklingen på för folk som tittar på det? Jag tror Jonas. För Jonas är väldigt intressant spelare. Han har varit en publikskärmör nästan, för att han har alltid gått lite för långt in. Och, så där. Och när det funkar så ser det ju fantastiskt ut. Och så när det inte funkar så ser det ut som att du skärp. Men för långt in på vilket sätt? Alltså... Nej, Jonas, han heter ju Jonas som fan. Och han är som fan. Han var väldigt mycket så. Och det var väldigt intressant att följa faktiskt. För att
Du är fortfarande jäkligt uppkäftig i ditt spelsätt, men förut så var då kunde du få 5 kills med axe liksom i lanen mot 5. Alltså bara för att det gick, och sen så kunde du lika gärna dö 8 gånger med axe också. Så du måste ju ha... De förstört dig lite grann, tycker jag, det här seriösa alltså. Det blir ju inget kaos. Jag försöker få det att bli, vad säger man, så här etablerat kaos. Liksom. Ja, exakt. Jo, det är omöjligt att spela så kanske om man ska... Ordning i kaoset liksom. Ja, ordning i kaoset. Men de andra spelarna, jag tänker på Frost när han kom in, och jag tittade på en line-up första gången och så liksom folk förväntar sig att jag ska ge någon slags feedback och sådär. Så hade jag liksom ingenting att säga om han, och jag tycker han började, du vet, inte dåligt men inte jättebra, och sen så har ju han tickat på ganska bra. Det känns inte som att han stannat av något. Är det den upplevelsen ni har också, eller? Ja, jag håller med. Han är absolut den i laget som har, vad säger man, bäst arbetsmoral kan man kalla det. Ja. Kanske liksom du kan säga vad som helst i land. Det spelar ingen roll liksom. Han bara tar det. Aha. Och så jobbar han med det. Han hör dig och så kör han liksom, jobbar på det. Så han jobbar väldigt mycket med vår coach. Det är inte alltid han håller med såklart, men han lyssnar alltid. Det är ju en drömkamrat nästan. Alltså, vad skönt. Ja, men han är väldigt bra, och det var faktiskt... jag och Jonas har känt han också väldigt, väldigt länge. För han spelar hon också. Men det var faktiskt så att jag recruitade Jonas från hans lag på den tiden. Så han var han var inte så glad med mig över det. Men vi var polare sen, så blev det att han flyttade till Göteborg där jag är uppväxt och bodde för ett tag sedan. Så bara, ska du med och gymma eller? Så frågade han mig då. Så tränade vi, så gick jag och gymmade med han varje dag i ett år typ. Jaha. Så vi blev väldigt bra vänner, och då hade han sin satsning på Dota så här, liksom, och försökte komma in, men det gick inte bra för honom. Han fick inte ut sitt namn på något sätt, och ingen leaderboard och så här. Men så nu provar han trälaget, och det är liksom, vi hade andra spelare som har liksom mycket, mycket högre status som du, alltså jämfört med, men Frost det var ett lätt val att hålla honom liksom. Jonas, om du ska prata lite om Pablo då, för han är väl ändå, jämfört med era så är ju Pablo mer ny för dig än era, eller hur? Ja, det är han. Berätta. Ja. Är det eran kaos-tomte? Ja, vi brukar skämta om det. Det är jag och Pablo som är kaos. Vi vill bara in hela tiden, och de andra försöker dra tillbaka oss lite. Så när vi går skinka på offline ibland, då kan det bli riktigt grisigt. Så vi brukar skämta om det. Hur ska det här gå när vi får det här riktiga tryck in i hjältar? Men han har väl blivit lite som mig, tycker jag också, att vi försöker tänka lite mer på hur vi spelar, mer än att bara kötta in hela tiden kanske. Era är ju någon som, jag har ju spelat någon gång mot han i alla fall, och träffat han vid flera tillfällen. Han verkar ju vara en sån person som man verkligen vill ha med sig i laget, för att jag vet inte, hans passiva, om han vore en Dota-hero, vore att han sprider någon slags yogakänsla. Han är väldigt lugn och kärleksfull, tycker jag i alla fall. Jag vet inte, har ni den upplevelsen han också i laget, eller? Ja, alltså det finns väl olika sidor av folk såklart. Ja. Men absolut, han är nog den som har kämpat längst ut av alla liksom, och det syns att han vill väldigt mycket och han försöker sitt bästa hela tiden. Det som är nice med honom är att han är en väldigt LAN-spelare, skulle jag säga. Jag vet inte om du har tänkt på det, men han presterar när det gäller liksom. Ja. Jag tänkte vi ska Linda, det här är inte din Dota är inte din mark. Nej. Men listor och frågor är din mark. Ja, vi har ju satt ihop något. Eller jag har inte satt ihop någonting, jag åt köttfärs. Men du har satt ihop något, så att, jag tänkte vi ska testa dem lite då. Jag tänkte att vi kör en peklek. Okay. Så det handlar om er två. Ni får så här peka på den ni känner liksom. Så får ni förklara kanske. Pekar man på sig själv? Ja, man får peka på sig själv också. Det är liksom, ni ska säga vem av er som är det. Så vi kan börja med, vem av er två är så här värst att dela rum med liksom, om ni skulle säga. Varför är det du? Alltså, jag tror inte att jag är så dålig egentligen, men jag tror Simon är dröm. Du är sån här tyst som inte snarkar, som inte stökar ner. Snarkar jag faktiskt. Det gör han i och för sig. Det är väl inte dröm då? Det beror på hur tungt man sover. I och för sig. Vem är mest fåfäng av er då? Jag älskar att säga det själv. Jag vet inte riktigt. Nej. Jag tror vi båda är ganska fåfänga. Jag tror Simon bryr sig mer om hur man klär sig i alla fall med allting. Ja, det är legit. Men är det fåfänga i laget eller? Nej, inte överlag skulle jag inte säga det. Det känns inte som e-sport och fåfänga egentligen. Varför inte då? Jag vet inte. 5 stycken. Jag tror vi är det dock mer om man jämför
om vi skulle jämföra oss med några andra lag, då tror jag garanterat att vi är det. Jag såg också i chatten på engelska sändningar så är handsome Swedes brukar de ja, de jag brukar alltid leta efter de handsome Swedes, men jag hittar dem aldrig. Det verkar vara så. Fortsätta leva. Vem är sämst förlorare då? Av er två. Det är så alltså. Jag tror vi båda, alltså ingen gillar ju förlora, men jag tror jag är sämst på att hantera förluster, om vi säger så. Hur hanterar du en förlust, tänker jag då? Ja, det är ju olika, men det värsta är ju när man blir arg eller liksom besviken. Hur många tangentbord har du smashat? Jag har faktiskt inte smashat så många tangentbord. Jag är några mer stycken, verbal. Liksom. Jag är mer verbal än fysisk, tror jag där. Men det är ju för sig bra, eller positivt för din gear i alla fall. Ja, min gear mår bra, men mina kompisar mår mindre bra. Det är positivt. Ja. Vem har störst vinnarskaller av er? Jag tror, det hör kanske lite ihop. Så du pekar upp mig, eller? Ja. Ja, okej. Jag tror jag har så mycket känslor för... Jag går ju all in. Så fort jag gör någonting så går jag all in. Alltså det är ju samma där. Förlorar jag så blir jag ju liksom skitledsen. Men samtidigt så går det ju tvärtom. Liksom vinner jag så blir det ju motsatt effekt. Ja, det är klart. Och vem av er två har störst chans att göra misstag då? Till exempel under en viktig match. Eller? Får jag vara med och peka? Ja, det får vara med och peka. Det är kul att peka på det är så. Jag gillar att det ändå är erkännande. Jag tycker om det där. Det var jag. Men det har vi också med din spelstil och din roll att göra, skulle jag vilja säga. Det är ju på något sätt i offlanen skulle jag säga att det är lättare att göra ett fatalt misstag än som femma också. För att som femma kan, i alla fall längre in i gamet så kan man ju liksom inte säga men femman dog och nu förlorar vi gamet. Det är sällan det blir så. Liksom. Men offlane, för att jag och alla andra som inte hänger med i Dota, är det djunglare typ eller är det topp? Eller Det är som solo-lane. Det är topp. Ja, solo-lane, okej. Ja, men då hänger jag med. Alltså oftast möter du fler än du möter kanske 2 eller 3. Okej. Oj, vilket ansvar. Det känns väldigt så tuff roll. Den länen där du börjat med som disadvantage, liksom, en nackdel i början. Just det. Jag tror det, men det är som du säger med offlane-rollen. Om jag dör så är det normalt. Om jag gör något bra så är det bara jävla bra. I late game liksom, om man är femma liksom. Det är liksom sjukt om man gör något bra liksom då. För att man förväntar sig inte att det ska hända någonting bra i late game om man är femma liksom. Vem man vill göra mest av med pengar utanför spelet? Vem som gör av med mest? Den var så klockren för dig. Ja. Gud. Och in i spelet då? Lägger ni pengar på grejer eller är det någon av er som är värre än den andra? Det är nog ingen på den. Jag tror faktiskt vi båda är rätt snåla. Det är det jag tänker. Hur mycket, gör man det som proffs? Lägger man in mycket liksom? Man måste ha en snygg hatt om det ska funka, tänker jag. Ja, där så alltså. Ja. Jag tror vi båda har lagt mer på CS än Dota faktiskt. På det. Ja, vi är nog båda rätt snålare. Det är lite dyrare på CS också. Hörrni, det känns som att tiden går väldigt fort när man har trevligt verkligen. sällskap. Jag tänker på Linda framförallt då, men ni verkar vara Gud, vad kan vi förvänta oss nu av Kina-medien? Jag vill ha nu får ni inte snurra runt den här frågan. Vad slutar ni på för plats och ja, jag vill ha en plats. Jonas, vad slutar ni på? Alltså jag känner mig faktiskt väldigt confident inom Kina. Jag skulle säga topp 5. Nice. Det låter rimligt. Vad blir det då? Då får vi välja 3, 4 eller 5, 6. Det brukar funka så, va? Titta vilken kapten han är. Ja. Styr in han på rätt spår direkt. Där. Vad säger du? Nej, den får du ta. Okay. Jag säger topp 5. Topp 5. Ja, men då säger jag 4 då. Så ni kommer alltså... Semifinal. Eller det beror på hur bracketen ser ut. Men, ja. Det är en jävla tuff gissning. Jag hoppas att det håller. Ja. Om vi har en dålig dag så kommer 4. 4? Ja, topp 4 om vi har dålig turnering. En dålig turnering. Har vi en bra turnering då vinner vi. Underbart. Hörni, jag ska släppa iväg er till olika tåg och flygplatser och kvinnor. Jag vet inte vad ni ska hålla på med för någonting, men vi är färdiga här. Hoppas att kanske ses nästa säsong och hoppas att kanske vi kan hoppas på att ni säger typ att ni kommer topp 1 då i någon turnering. Det är väl det som är målet. Det får jag hoppas på. Fantastiskt. Ni där hemma också. Hoppas att ni får en trevlig fortsatt helg. Att solen lyser på er och allt det där som behövs för att man ska få en underbar helg. Vi tackar för oss den här gången. Så vi slänger då.